Ja, Dörrar.se-bilen är just nu barnbackens överdel och funderar på om vi ska använda den som lift. Den har inga problem att ta sig upp för barnbacken i alla fall, det var bara att köra på. Och eftersom att det är en fyrhjulsdriven Skoda, så superb, så funkar den ganska bra. Så vi ska se om den kan köra ner för liftspår ett tag då. Vi återkommer.